Kolla, så här vill man inte att bacon ska se ut liksom. Världens längsta Kanske om Stockholm har bättre burger game än Helsingfors, så är det faktiskt så att Helsingfors har bättre fries game. Jag skulle kunna äta de här varje dag. Jag älskar alla. Tervetuloa! Nu är vi i Helsingfors. Ja, på Burger Lovers Festival. En burgarfestival i Finland. Vi ska äta jäkligt massa burgare idag, vi är förväntansfulla. Ja, men det är typ 10-11 ställen som finns här. Festivalen har kört på sedan 2019 tror jag. Var ni här då första året? Ja, precis. Vi var här första året. Du var inte där då. Nej. Du hade ju en liten kid där hemma. Men Marcus var med. Marcus bakom kameran. Ja, just det, precis. Men jag följde allting hemifrån Sverige. På distans. Ja, och läste alla recensionerna och det känns som att Finland har en del liksom att steppa upp. Kommer de göra det i år? Vet inte, men det är lite det som är roligt också. Ja. Det är det här utforskarstadiet av testa burgare liksom. Men jag tror att det blir några bra grejer. Vi har ju ett gästspel från Estland är det, va? Just det. VLND Burger. Ja. Som ser väldigt lovande ut och lite andra roliga ställen. Sen är det alltså 10 andra finska ställen. Så det är mycket större festival än vad vi har hemma i Sverige på Stockholm Burger Fest. Det är rätt kul att se. Det är en växande burgerkultur här. Liksom. Det känns som att de har en massa olika vägar att gå. Se om de går uppåt. Ja, men spännande. Vi måste käka nu. Ja. Jag är jättehungrig. Let's go. Let's go. Här har jag en Linna Burger från Linna Burgers and Coffee. Vi har ganska mycket bra de här burgarna. Ja, vi har en Martins Potato Roll, 140 gram kött, senap, ketchup, mayo, pickles, en klassisk cheeseburger helt enkelt. Så här, vi ska inte döma boken efter omslaget, men den såg lite tråkig ut när den kom ut, så vi får se om den klarar trycket nu. Men öppet sinne, nu hugger vi in. Inte helt dum faktiskt. Väldigt mycket senap, väldigt potent pickles, ganska göttigt, men man känner direkt köttet. Det var liksom så saftigt eller så bra stekyta. Så jag hamnar liksom där i ingenmanslandet riktigt. Helt okej burgare, inte mycket mer. De drog på lite mycket salt också, så det är lite slarvfel, men det är ganska intetsägande på det här sättet. Men helt okej. Men Tobi, hjälp mig här lite och utvärdera. Du får vända på den. Kolla. Där. Köttet borde, alltså, den är mjuk men ändå kompakt. Men som börjar som helhet, nej. Den är lite svår att sätta fingret på just nu. Jag tror man måste tänka lite, men som du är inne på, det är mellanlandet mellan smash och tjockburk. Ja. Och jag lider inte helt med den. Men alltså den ser nästan förformad ut, tycker jag. Ja, vi halverar väl den här och tar en ny burgare. Ja. Det är så vi jobbar. Chocoburger, lite Asian fusion inspirerad. Det är deras take på en cheeseburgare fast den har, vad är det? En spicy sås och lite mayo. Den här pickles och grejer. Den ser inte så spännande ut, får jag säga. Den ser 5 år gammal ut. Osten är inte så smält och det gör mig lite orolig, men vi hugger in. Det är onekligen fusion-mat. Man känner mycket asiatiska smaker. Däremot så är köttet, det är nästan poröst. Smakar jag så? Alltså smakkompositionen var rätt schysst. Jag gillade det som var lite spicy, jag gillade deras pickles också. Riktigt god pickles. Lite vinägrig, lite som japansk pickles som man får till maten. Men jag tycker att brödet är tråkigt och köttet är tråkigt. Fan. Alltså, jag blir ju onekligen nyfiken när de skryter om att det är Japanese milk bun. Men nu har ju inte du sålt in det här som en sån. Jag bort det. Det smakar inte Japanese milk bun. Nej. För de är superfluffiga och luftiga och liksom
nästan krämiga. Spontan första kommentar. Det här är sött som lördagsgodis. Kanske att du sålde ner den lite grann, höll jag på att säga. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tycker att den hade massa generalfel. Men smakmässigt kanske det inte var katastrof. Men som börjar betraktat så är det inte så jävla kul. Det är, är man hungrig får den här i handen så slinker den ner. Ja, visst. Men du söker inte upp den. Kom igen. Mer inspiration. Nej, men det blir bättre. Det blir bättre sen. Ja, precis. Tveksam tumme. Vi har en burgare från Burger 5 och lite beroende på hur Celine klipper det här får vi se om det blir burgare 5 eller inte. Jag börjar utan glasögon, solglasögon, för jag måste fusklappa lite grann här. Det är en cheeseburgare men den har Bloody Mary ketchup, myrtinen pickles, vad det är nu, salladslök, picklade senapsfrön. Så det är en cheeseburgare, men de har försökt skruva till den lite. Och den är maffig. Det är en stor eldgrillad köttboll här. Nej, köttbollen var elak. Men vi hugger in. Köttet var faktiskt, det är elakt att säga så, det var bättre än vad det såg ut. För när vi stod och lassade ut det här så såg de liksom ganska söndergrillad ut. Men den är faktiskt väldigt vacker rosa inuti. Det är ganska saftigt men det är fortfarande, det känns överarbetat. Det är alldeles för salt för sin egen bästa. Men det tråkigaste, tyvärr, brödet smakar 3 gånger större än vad det är. Och det här är ändå ett ganska stort bröd. Så att någonstans blir det som att första 5 sekunderna, då smakar det bröd och sen så kommer det in på resten av sakerna. Det lät ganska spännande på menyn med Bloody Mary ketchup och olika grejer. Men den är fan svår. Ja, den är svår. Finland gör det svårt för oss. Och varför salladslök? Är det Paris eller? Ja, precis. Det ser väl trevligt ut. Lite grönt och härligt. Vet inte. Nej, men blandade intryck. Vi testar vidare. Grill Room. Kom hit från Helsingfors, men de kommer någon annanstans. Bra öppning. Ja. Men det roliga med de här, de blev utsett till den näst bästa burgaren i Finland igår. Av en sån public voting liksom. Ja. Så det här ska ju tydligen vara en väldigt bra burgare. De har sliders-varianter här på festivalen. Just det, som tydligen, det är lite weird för de kör typ 4 bröd sitter ihop och så typ skär de dem när efter de har byggt den. Så det blir lite verkligen så här kuttat, jag vet inte om man ser det. Det ser ut som Wendys burgare liksom, på fyrkantiga grejer. Men jag har en original och en spicy med nachos. Och jag har en classic. Ja, vi delar fritt. Jag kör på klassiken, eller originalen. Ja. Cheese. Nej, du kör dubbel cheese. Solstinget. Jag kör ju dubbel cheese här. Min var inte så jättebra för det är mycket sås på. Däremot var den väldigt sös. Det är ju sån här klassisk burgardressing. Det är tråkigt alltså. Det är riktigt trist. Det är som Schüssler & Sons i Valencia. Det är liksom superplatt. Det är superplatt och det är liksom hårt, stelt. Ja, väldigt torr. Det är väl nog att det är slidersbröd och sånt också. Så de kör allting en smörgåsgrill liksom och trycker upp den. Ja, väldigt torrt kött liksom. Tyvärr, brödet är också lite åt det torrare hållet liksom. Jag vet inte, det här var ingen hit alltså. Nej, jag ska inte vara så taskiga mot dem för att man fattar att det här inte är deras bästa burgare. Nej. Men det är de som har valt att servera den här burgaren på festivalen. Det är deras namn, de kommer hit, det är deras branding. Det är burgarna de serverar. Det är 3 sliders för 20 euro liksom. Fan, det är inte jättedyrt, men de kostar, annars var det typ 9 euro per styck liksom. Kan vi få en bättre burgare på Stockholm Burger Fest för. Ja. Det kanske är bättre på restaurangen, men det här har de inte liksom visat framfötterna.
I'm Antti Suikkari. I'm one of the founders of Burger Lovers Finland. We are organizing this Burger Lovers Festival in Helsinki Railway Square. This is our 4th time, and we have 10 burger restaurants from Finland, all around from Finland, and a special guest from Estonia. So we started the festival like 2019. The idea was to bring more visibility for the Finnish burger scene, because the whole Facebook group was organized back in the day to get an impact in the Finnish burger scene, because we were selling those ice packs until that, or maybe there were a couple of good restaurants, but I myself, I used to live in the US. I've traveled around eating burgers in 30 different states, or a bit more. So I've been there and eaten every classics, and wanted to have same thing in Finland, and same thing as you guys have in Sweden, because your burgers are like top notch. Yeah, I'm also partner in Boneless burger chain, or actually we are a chicken restaurant which just happens to make pretty good burgers, which were voted the best in Helsinki this year. We currently have 8 restaurants, and we are doing really good smash burgers. So welcome to the festival, everyone. I hope to see you next year in Helsinki. Antti gav oss VIP-pass, så från och med nu så blir det free burgers. Lottisburgare! Wow! Woho! Viktiga killar! Nej, men sjukt trevlig kille faktiskt. Ja, verkligen. Sympatisk. Ja, och jättehäftigt att se andra festivaler runt om i liksom Europa. Ja, särskilt här i liksom grannlandet Finland. Precis. Nu tror jag inte Antti sa det när vi pratade med honom, men han berättade för mig och Linus när vi var här 2019 att Stockholm Burger Fest var anledningen till att de ville köra det här. Ja. Det var liksom den direkta inspirationen, och det blev vi väldigt smickrade. Det är väldigt smickrande, verkligen. Ja. Men nu är vi på Treffy som jag inte har käkat på förut. Tyvärr så har ni ätit den, och jag har ju läst våra texter. Och det var ingen full Treffy förra gången. När vi var här senast så var ju det, nu har det gått 4 år, så det har hänt lite grann på den finska burgarscenen. Den festivalen var lite mer deprimerande, och Treffy var tyvärr en av dem vi tyckte minst om. Ja. Så att, men för 10 år sedan så var tydligen det här the shit i Finland. Det här var den bästa burgare du kunde hitta. Så att om inte annat så blir det intressant ur den synpunkten. Jag har baconburgare, du har en cheeseburgare. Let's do it. Det är en gammal burgare, alltså gammal stil, och den är ganska torr. Brödet var ju, vet du det, jag får säga salmonella, men det heter det inte. Semolina har den. Semolina heter det. Men bra kött alltså. Ja, köttet är jättebra. Och smaken är så här, verkligen så här superklassisk baconburgare. Väldigt rökigt bacon. Men det är ju en old school burgare. Vilka jättetomatskivor. Ja, det här är typ, man kan tänka sig att någon på 80-talet hade en morbror som var grym på burgare. Ja. Han hade gjort såna här burgare liksom. Alltså köttet är grymt. Det här köttet är ett annat bröd med i ett annat sammanhang. Hade jag varit riktigt nöjd. Baconet lyfte tycker jag. Även om baconet var lite tuggigt, så absolut. Det förstärkte rökigheten, förstärkte liksom de smakerna som ändå var bra i den. Nej, jag är imponerad av köttet. Allt annat var kanske lite för gammalt, men ja. Kom igen Finland, kämpa, bättre burgare. Nu försöker vi igen. Nytt ställe.
Yes, vi sitter ner. Vi sitter ner. Och vi har en ny burgare framför oss. Jajamensan. Från Estland. Ja. Ja, VLND. VLND. Ja. Undrar hur de uttalar det. Ja, jag vet inte. Let's find out, men det kommer vi inte få reda på. Ja. Det är ju festivalens enda internationella gäster. Jajamensan. Speciellt inbjudna av arrangörerna för att de tycker väldigt mycket om den här burgaren. Ja. Och den ser ganska trevlig ut, eller? Jämfört med de vi har käkat tidigare så ser den här väldigt mycket mer modern ut. Liksom. Jag har ju en cheeseburgare, en ganska klassisk sådan, med twisten att det är en majo med pepparrot och senap i. Och då hade den lite roligare burgare. Precis. HBF? Nej, ja, HBF. Var det HBF? Precis. En baconburgare med sriracha bacon, lite mer smaker och grejer helt enkelt. De hade, nej det kanske jag inte ska säga, de hade en butterburgare också, som en mås snodde av oss. Precis när vi spelade in, måsen bara kommer och tar upp den. Ja, så är det. Nu fick lite sån info också. Men sånt händer ju i börjarbusinessen. Men ska vi ta ett bett? Vi tar ett bett och ser vad det handlar om. Ingen av de här burgarna idag har ju varit starka på något sätt. Men den här fick en så här riktig hetta smock av. Men om man är opretentiös helt enkelt och bara pratar om vad vi har ätit under dagen, så är det här mycket mer likt vad jag skulle kalla en bra burgare helt enkelt. Absolut. Det är lite lustig ostskorpa på den, men annars så är det liksom... De har styckt på köttet väldigt hårt, men det är fortfarande gott, bra kryddat, bra mjukt bröd, fräscha grönsaker, harmoni liksom. Jag har inte känt den här harmonin på de andra burgarna. Det här var bra på riktigt och fan vad glad jag är. Jätteglad. Tråkigt att det krävdes ett gäng från Estland för att bjucka oss på en riktigt stabil burgare på Helsingfors burgarfestival. Men... Nej, utan tvekan bästa hittills i alla fall. Superkul. Ska vi trycka in just den här och käka lite mer burgare? Ja, det måste vi. Ja just det, Toby bakom kameran ska äta. Vi lämnar lite. Måsen vill också äta. Han fick en hel burgare! Mycket ska han ha. Och det kommer från Viland, heter regionen. Viland, just det. Toby bakom kameran har koll. Man ska inte få någon burgare. Nej, ska han ha på Besserwisser så det blir en utan burgare. Du måste! Ja, men vad? Det mås okej här i otroligt varma och soliga Finland. Herre vad varmt det är. Vi har tagit, nu ska vi se, Box Café Grill. Ja. De måste snygg logga med snäcka liksom. Ja, precis. Lite så här gasoline grill. Ja, just det. Ja. Kjell. Ja, Kjell. De gör sliders. Ja, och det märks. Men tomaten är alltså större än patyn. Bifftomat. De kände ju som att det låg typ... han har gjort det i förväg, han kocken. Så han... Som har värvdan på dem efteråt. Ja, det kändes lite sådär när vi såg det. Det är lite synd för jag har fått jättemånga tips om just deras restaurang. Så... Det kanske bara är någonting för festivalen, men nu går vi in. Tyvärr så är köttet ganska torrt och baconet är tyvärr inte alls tillräckligt stekt. Så det blir en sån här lustig balans på det. Det ser jättemjukt ut. Mina är ändå ganska schysst kött. Det var inte så dåligt som jag trodde det skulle. Nej, det är väldigt, väldigt torrt. Det är ju klassiskt. Jag har Diablon lite spicy och det hjälper, känner jag. Linus, du gillar inte tomat så mycket. Men jag tyckte att tomaten gjorde någonting här. Den tillförde lite saftighet. Kolla, så här vill man inte att bacon ska se ut liksom. Kan du bara kolla den här? Så här ska den inte se ut. Det är inte kul. Det är en hård skorpa runt brödet också. Ja, du har rätt. Tomaten gör ju någonting på den här. Men tyvärr, återigen, så liksom, jag skulle inte rekommendera den här början. Faktiskt. Det är för mycket slarvfel. Nu vill jag inte ryggducka mig själv för mycket, men på Stockholmsburgare kör vi mindre burgare. Liksom, typ sliders som de här. Men alltså vi anpassar ju ingredienserna efter... Man måste ju anpassa ingredienserna efter själva burgaren. Men liksom att ha tomaten som är större än patty, det ser inte bra ut. Det kan ju vara som helst se. Den här osten är så här... Det här är att jag blir trött på. Finland, vi behöver en vädda. Eller åtminstone bara köra American cheese. För att jag tycker att det är ett stort glapp liksom mellan
i ostkvalitet. Och återigen, den här grejen. Kom igen. Jag tror vi har sagt det vi kan säga om de här burgarna, eller? Ja. Då är det bara... Det är bara att fortsätta. Någon dag ska vi hitta... Vi ska hitta en bra vi har hittat en bra estländsk burgare. Vi ska hitta en bra finsk burgare. Guys. Hur mår ni? Nej, men det var bra. Jag var tvungen att vi kraftsamla här lite grann. Ja. Det har varit lite svajigt känner jag på festivalen. Så vi avslutar med Bros Burger Truck. Världens längsta food truck. Den är fruktansvärt lång alltså. Det är lite roligt för vi hörde precis innan här nu att de här snubbarna jobbade som lite mer high-end kockar innan de pandemin kom, saker och ting hände, de bara nu gör vi någonting annat och sen så gjorde de det här istället. Ja. Och de ska tydligen öppna en restaurang i höst också. Vi får se om vi kan rekommendera ett besök. Precis. Ja, vi kanske tuggar och pratar sen. En har kimchi, en har picklade grönt. Precis, den här bacon och picklade rotfrukter på sig. Fiskmåsarna gillar det. Det är det köttet. Väldigt saftigt. Det här brioche-liknande brödet, det var inte så här wow vilket jävla bröd, men det var fluffigt och det var följsamt och det kramar om burgaren. Jag tyckte den såg lite tråkig ut, jag ljuger sällan. Men jag tycker den presterar ganska bra. Den har några generalfel, alltså än en gång, osten. Jag börjar bli lite less på att det är gammal engelsk lagrad ost typ varje burgare. För det blir som ett slags vaxtäcke. Jag känner att vi borde ha kommit längre än så här. Ge dem lite American cheese, men överlag, är det smakerna? Baconet var inte knaprigt alls. Tyvärr. Det var lite så här mjuktuggigt. Det är liksom det är generöst med toppings. Det är en ganska skön mix av smaker samtidigt. Waka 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 waka. Nej men överlag, liksom det är ett gott kött. Det är ett ganska bra bröd. Det är ganska lagom, alltså så här, lite roliga toppings, lite roliga smaker. De är bra balanserade. Det är inte en burgare som man liksom vallfärdar till. Nej. Men det är gott. Ja. Men det är gott. Och jag kan säga att det är näst bästa jag käkat på festivalen. Alltså tveklöst. Nu har vi käkat alla burgare på festivalen utom Boneless och Friends and Burgers. Som vi faktiskt tänkte testa på riktiga restaurangen. Men annars är vi typ klara med festivalen. Ja. Det är rätt coolt ändå. Det är det faktiskt. Det är en stor festival och jag blir alltid inspirerad av att se liksom, hur stort det kan vara. Så jag blir inspirerad för våra kommande festivaler. Liksom. Så nu lämnar vi festivalen. Vi tänkte dra runt lite grann i och utanför Helsinki. Yes, fler burgare. Vi kör. Let's do it. Nu har vi lämnat festivalområdet, tagit oss till restaurangen Mullica. Mullica. Really good. Mullica. Jag har fått godkänt av en äkta finne här, så det är fantastiskt. Precis. Vi blev rekommenderade här av Antti som sa att vi vill käka en bra pubburgare så är det här ett bra ställe. Men de har också en smash. Ja. Vilket är lite roligt. Alltså supermysigt ställe, det ser ut som hipster heaven alltså. Det är härligt mycket så här retrosköna trädetaljer. Ja, och det är lite roligt för det är stammisar här nere. Så att det är ju inte riktigt de här liksom... Det är inte pretto. Nej, precis. Det är inte snygga unga människor utan det är folk från området som hänger här och snackar och har alla det bra. Alla är snygga. Liksom. Alla är jättefina. Jag älskar alla. Men jag är faktiskt superpepp på den här burgaren. Klassisk smash med lite dubbla puckar och sen en schysst American cheese äntligen. Och dressing, det är typ det tror jag. Det är deras mulliburger med picklad rödlök,
Jag gillar, om ni ser, med osten. Den har smält ner på griden så att det blir på stekbordet. Så att det är lite crunch Ja, men också. jag gör det på min också, så det är helt nice. Brödet känns bra. Nej, jag är faktiskt förväntansfull här. Ja, Det ska bli kul. jag med. Let's do it. Bra saftighet på köttet. Jag tyckte saltgurken var lite salt, men överlag så är jag supernöjd med det. Det är ganska tydlig sälta i den, men det är en sälta som faktiskt funkar med de övriga smakerna, med den här picklade rödlöken och allting. Det är så här lite köttsmocka-känsla på den här liksom. Såklart, eller på att säga, men det är en helt annan klass än de vi har käkat på festivalen här, faktiskt. Det kändes lite som att festivalen, alltså, det var schyssta ställen, men Ja. de anammade liksom festivalstilen lite hårt. Det är någonting, jag vet inte om det är det sötpotatisfriesen? Men liksom, det är nästan kanelsmak. Det är någon... Spännande. Ja, jag får lite jul-vibes här. Alltså jag är ju supernöjd. Det här är den bästa början jag käkat idag i alla fall. Förlåt festivalen. Jag tror Linus kanske vill också smaka, men... Ja, tack. Det är ju fetglömmar. Vänta på Boneless. Ja, äntligen på Boneless. Kanske det mest hypade stället i Finland. I alla fall i våra kretsar. Och snälla, kolla på den här början. Vad fin den ser ut. Fluffigt bröd, stekyta, fint smällost. Alltså, det är inte mycket att klaga på visuellt nu alltså. Kolla på den här början och sen så skrubbar du fram och tillbaka lite i videon och jämför med de övriga börjarna med hela tiden. Ja, det är dag och natt alltså. Det är taskigt men sant. Ja. Hård men rättvis. Ja, men orättvis. Och jag har ju en cheeseburgare här. Majonnäs, det är rå rödlök, 2 smashade patties, ost, pickles. Den ser riktigt bra ut. Ja. Och du hade någon mer Jag har klassisk? lite mer klassisk California style med, alltså i princip en baked cheeseburgare med sallad och lite majo och grejer på. Försöker vara lite nyttig. Ja, precis. Man måste... Säger han efter 9 burgare. Ja. Men vi hugger in. Det gör vi. Det är bra. Om jag ska hoppa direkt på det negativa så som vanligt med burgare med mycket sallad så blir det ju lite mjukare smaker i saker och ting. Men vad trevligt det är att käka en burgare med liksom riktig crust. Att det är det här liksom krispiga. Det är en riktigt schysst smashburgare. Jättebra stekyta. Gillar mängden ost, gillar ration. Kan vara lite mycket sesamfrön på brödet för min smak. Det blir nästan en hinna av det. Även om brödet är väldigt fluffigt i sig. Och jag ska också smaka de här picklesen. Jag är inte riktigt känd av dem. Nej. De är goda, men de är alldeles försiktiga. Jag skulle gärna vara lite mer punch i dem. Lite mer dillsmak, syrlighet, någonting. För just nu blir min cheeseburger ganska enformig. Jag skulle gärna vilja ta någonting. Rödlöken gör ett okej jobb, men jag saknar riktigt... Ja, men jag köper det. Det är ju trevligt när det är med en pickle som inte är allt för söt eller allt för salt. Men då ska den ju ha lite syra. Alltså det måste ju ha någonting ändå som gör att den poppar lite. Vi vet ju att man kan beställa de här med, jag vill inte säga några brand names, men ett superklassiskt potatisbröd. Det gör ju inte smakerna starkare, men det skulle nog göra att burgaren kändes ännu mer som liksom så här, typ amerikansk västkust, superklassiskt. Jättekul att de höll hypen. Det är riktigt bra. Jag skulle till och med vilja säga bäst hittills idag med marginal. Med marginal, absolut. Faktiskt. Jag ska faktiskt också käka burgare. Linus och Marcus ska ju stanna kvar i Finland en dag till för att maxa vårt finlandssvenska relationsäventyr. Själv ska jag åka hem till Sverige idag, men jag avslutar med den lite mer spicy burgaren här på Boneless. You guys, ni hade rätt. Ni måste bara lyssna på de andra killarna. Nej, alltså superbra, men jag kan säga att den kunde varit lite saftigare kanske. Men bra hetta i den här. Men det här sagt, nu ska jag checka upp, flyga hem till Stockholm. Men häng med de andra killarna, så vi ses i nästa video. Peace.
på The Cave. Det här är ett nästan helt nyöppnat ställe. Det har funnits ungefär 2 månader och det drivs av några killar som är så pass unga att jag känner mig väldigt gammal. Det är liksom så här, det ser ut som så här högstadiekillar som har startat stället. Förlåt. Men de gör i alla fall smashburgare, moderna smashburgare, och vi är vansinnigt nyfikna på det här. Så jag hugger in. Intressant, för den är jättesvår att placera. Men det är en riktigt vitlökig aioli i den. Den har potato bun-liknande bröd. Den smakar inte som den ser ut. Den smakar lite så här restaurangburgare och ser lite street food ut. Men man känner ändå att det är en bra crust i saker och ting. Tråkigt med osten att det inte är liksom burgarost, utan att det är den här, ja, det som vi har kommenterat tidigare om den finska burgarscenen. Att de envisas med att de ska köra äkta ost för kanske att de tror att det blir bättre än något sånt där. Inte riktigt än ett ställe värt att vallfärda till. Men fan, bra grejer. Bra jobbat The Cave. Nu sitter jag kanske med den sista början för dagen. Man vet aldrig, kan komma en till, men jag tror det är den sista. Det är ju burgare nummer 12. Vi sitter på Friends and Burgers. Så här ser burgaren ut. Vi var här 2016 senast, så vi behöver uppdatera minnet helt klart. Det som är roligt på den här restaurangen är att de gör sitt egna bröd, de maler sitt egna kött, de gör sin egen majonnäs och så vidare. De gör allting från grunden, sin egna pommes också. Som man ser här. Ser riktigt fint ut. Och pommesen var goda. Jag har tagit en cheese and onion. Det kan man se lök, ost såklart. Det är sallad, dubbelpuck, 2 gånger 110 gram. Och ja, den ser ganska trevlig ut. Låt oss ta en tugga. Härligt fluffigt bröd. Smaken är ganska bra, men just den här början är ganska enformig. Det är ingenting som liksom sticker ut på den. Och liksom, det är ingen pickle, det är ingen lök direkt som sticker ut förutom att karamellisera löken. Men den blir nästan lite kvalmig, den blir liksom som ett sött täcke över allting. Och sen är allting ganska mjukt, det blir ingen riktigt bra stekyta för köttet. Däremot, köttet och brödet smakar bra. Det är bara att det känns som den är lite felkomponerad. Någonting fattas på den här, skulle jag säga. En godkänd burgare liksom. Men jag känner också att tiden kanske har sprungit iväg från dem lite, för när vi kollar på menyn, det var ingenting riktigt som var så här, den där måste vi ha. Allting var alltid, eller alla burgare hade någonting fel liksom. Man skulle vilja lägga till en bacon på den här eller ta bort den här saken här. Jag vet inte. Men vi uppskattar att de gör allting in-house. Det är alltid roligt, och att de använder lokala råvaror, så det ska de ha en pluspoäng för. Men smakmässigt godkänt, inte så mycket mer. Men det är inte så illa det heller. Nu tar vi den här och säger godnatt. En ny dag i Helsingfors och nya burgare som ska ätas. Vi är på Bites Burgers. De gör fina smashburgare. Vi testade de här 2019 och vi tyckte de var en av Helsingfors bästa burgare då. Och det ser faktiskt väldigt lovande ut nu när vi beställde in den här och fick den i handen. 2 smashade patties, 70 gram. Det här är en klassisk cheeseburgare, så var ketchup, vi har senap. Amerikansk gul senap, mycket bra. Ost såklart, pickles har jag där, silverlök, klassisk burgare. Ser riktigt schysst ut. Så let's take a bite.
Väldigt klassiska smaker såklart. Väldigt mycket senap. Eller lite för mycket senap skulle jag säga. Skön crunch från både pickles och löken. Bra smaker, jag gillar den här. Men tyvärr brödet är lite för brödigt. Det är lite för massivt för den här typen av burgare skulle jag säga. Själva köttet och ingredienserna är bättre än brödet liksom till den här. Passar inte riktigt till en smashburgare. Men annars, schysst stekyta, bra smaker. Det är en schysst burgare. Synd att brödet håller det tillbaka. När brödet är för massivt, då dämpar den alla smaker. Vilket säger kanske var lite bra för att det var så mycket senap, men give or take. Det var schysst. Kan vi också bara säga här, om man kan se här i kameran. Schysst pommes nästan överallt. Jag tycker kanske om Stockholm har bättre burger game än Helsingfors, så är det faktiskt så att Helsingfors har bättre fries game än Stockholm, för väldigt mycket schysst pommes överallt. Jag tjuvade en pommes innan vi får spela in. Men de här är riktigt krispiga, härliga med rejäl potatissmak. Det här är bra. Ska fundera på betyget, men om de hade ett bättre bröd, då skulle det ha varit en riktigt schysst burgare. Ja, bra start på dagen. Let's eat more. Tja, Pretty Boy Marcus här. Vi sitter på Pretty Boy Wingery. Det här är en kedja restauranger, det är 5 restauranger tror jag, som finns här i Helsingforsområdet. De finns bland annat på flygplatsen. De har fokus egentligen, eller huvudfokus här på kyckling. Något som jag upptäckt är väldigt mycket populärare här i Helsingfors än vad det är i Stockholm. Men de har också smashburgare på menyn. Nu är vi här på lunchen, så att vi kunde tyvärr inte välja vilken burgare vi ville ha, utan vi fick ta dagens burgare. Dagens burgare är en blue cheese-burgare. Den hade blue cheese och cheddar, den har rödlök, den har aioli och den har pickles och sallad. Ett ganska generöst lager sallad. Precis som flera andra ställen som jag har käkat på här i stan, så det är ett ganska generöst sesambeprytt bestrött bröd som ger ett lite så här nästan skorpa på ytan. Fluffigt, det är ganska litet och jag tycker att det ser ganska lovande ut. Så jag hugger in det, så får vi se hur det smakar. Lite intressant, det smakar jättesmörigt. Det hade jag inte alls förväntat mig. Men jag gillar smör. Att det här gör mig lite glad. Ja, men köttet, det är inte smashat sådär som vi egentligen gillar med en så här superschysst crust och allting. Men det är heller inte sådär direkt kompakt. Det är en ganska bra sälta på det. Det är intressant att det här skulle vara en blue cheese-burgare. Den skulle ha aioli på sig. Man kan tänka sig att blue cheese och aioli med sin vitlök är ganska tydliga, starka smaker. Men den smakar, som sagt, jag tycker mest att den smakar lite smörigt. Den är saftig, det är ganska bra. Det är så här lagom sälta, kryddningsbalans på saker och ting. Det är ganska generösa lagret. Både rödlök och sallad ger ett riktigt schysst krisp i saker och ting. Det var faktiskt en väldigt god burgare. Det är inte en liksom så här liksom alla detaljer sitter burgare. Men det var gott. Det var godare, till och med godare än jag hade förväntat mig på något sätt. Jag ska prova pommesen också. Vi säger det på andra ställen i den här videon också, för att Helsingfors har ett bättre pommes-game än vad Stockholm har. De här har tyvärr hunnit bli lite mjuka nu, men de är helt fantastiskt goda. Jag skulle kunna äta de här varje dag. Burgaren kanske en gång i veckan, men pommesen skulle jag äta en gång om dagen. Ja, men det här var faktiskt... Det här var en rolig överraskning. Vi kände inte till det här stället tidigare. Vi har gått förbi några av restaurangerna. Vi kollade deras Instagram-konto och tänkte, värt ett försök. Hantverksmässigt inte den bästa burgaren, men tillfredsställande, gott, fantastisk pommes. Jag måste ändå säga bra jobbat, Pretty Boy Wingery. Vi ser fram emot att komma tillbaka i framtiden då. Om inte annat käka mer fries. Men med det så avslutar jag här. Nu drar vi vidare.
Något otroligt har hänt. Vi ska äta en till burgare. Vi är på Naughty Burgers och vi testade deras burgare 2019 förra gången. Och då var de en av de mest hypade burgarhaken i Helsingfors och i Finland. De har typ 10 restauranger tror jag runt om i Finland. Och saken är nu, det är ingen som pratar om dem. De har liksom hamnat i glömska. Varför vet jag inte riktigt, men de hade ju de här tjocka puckarna innan. Men de börjat med smashburgare nu. Och det var faktiskt det vi beställde in, en väldigt klassisk burgare. Vi tog cheeseburgar-varianten här, så det är de vanliga sakerna. Det är senap, det är ketchup, all that jazz. Och fasen vad trevlig den ser ut. För som jag sa innan, det är ingen som pratar om de här längre. Så vi gick hit bara för vi vill uppdatera vår recension. Men det kan bli en riktig höjdare. Så, let's dig in. Ganska schyssta smaker på den här. Tyvärr smakar inte köttet jättemycket. Den känns lite undersaltad. Som jag tror vi kände förra gången vi testade den också. Men picklesen i sig är ganska salta. Tyvärr innebär det inte mycket syrlighet. Men de bidrar med lite sälta, vilket hjälper faktiskt köttet att poppa lite mer. Schysst ost, American cheese. Tack gode gud. Det är inte den här tråkiga liksom, lagrade cheddarosten vi har käkat på många ställen. Utan den är krämig, god. Men det här är en schysst smashburgare faktiskt. Lite identitetslös skulle jag säga. Men fortfarande helt klart godkänd. Schysst. Vad vill säga? Jag tycker bröd är lite för brödigt. Jag skulle gärna vilja ha det lite lättare. För jag tror vi har nämnt det ganska många gånger nu. Bröden här i Finland är oftast lite tjockare. Och det dämpar smakerna. Så det smakar väldigt mycket bröd. Vilket inte alltid passar till, speciellt till en smashburgare liksom. Så jag antar att de använder samma bröd för smashburgarna som de gör till de tjockare puckarna. Så jag antar att på de tjockare puckarna fungerar det här brödet mycket bättre. Men jag sa helt klart godkänt. Tummen upp faktiskt. Snyggt jobbat. Nu går vi vidare och köper mer burgare. Vi har förflyttat oss till Social Burger Joints. Vi testade dem första gången på Burger Lovers Festival 2019. Alltså när vi var här på festivalen första året. Men restaurangen har funnits sedan 2017. Och den startades av en tidigare finsk Masterchef-vinnare. Så att den hade ganska mycket hype då när vi testade den då, 4 år sedan. Den vann juryns pris för bästa burgare på festivalen. Vi var inte alls lika övertygade. Vi tyckte att det var en helt okej burgare, men det kändes lite så här gammaldags och trött. Men så många av ställena här i Helsingfors, nästan alla ställen vi har varit på, så har de börjat köra så att de har både de här klassiska men de här tjockpuckarna som är grillade. Och så har de smashburgare. Och de här hade faktiskt gjort det så pass schysst på menyn så att om man köper en old school-burgare så får du ett briochebröd och du får liksom tjockpuck och du får riktig ost. Köper du en smashburgare så får du ett mjukt potatisbröd och så får du amerikansk ost. Enkelt men smart, och vi gillar det verkligen för att då har man förstått så att säga vad det är. De som går igång på den ena burgaren vill ha den typen av bröd och ost oftast och vice versa. Så vi har kört en Bronx som är deras hyfsat klassiska cheeseburgare. Det är picklad rödlök, det är senap, ketchup. Kommer jag inte ihåg om det var någon majonnäs på det. Jo, men Bronx majonnäs var det på den också. Sen har vi dessutom fått, de är av någon anledning väldigt stolta över sin ketchup och skriver om ketchupen på menyn och pratar om ketchup, så att det ska bli roligt att testa. Och sen så precis som på andra ställen så har vi fått väldigt fina pommes frites, den här gången med parmesan på. Med det sagt så slutar vi äta med ögonen och börjar äta med tänder och mun. Let's go! Det är varmt och det är mjukt
saftigt och fettigt. Hela början är mjuk och saftig liksom. Du känner mest smaken av ost och kött. Köttet i sig är snyggt smashat, men det finns ingen riktig crust att prata om. Det är inga överdrivna mängder ost. Man märkte direkt när man fick en tugga med picklad rödlök i sig att den behövs. Men tyvärr så fanns det liksom, rödlöken fanns på några ställen i underbrödet. Inte alls över hela burgaren. Ketchupen har de strukit ut i ett lager över topplocket, vilket innebär att det sugs in lite i brödet och försvinner lite grann. Det är ju ett potatisbröd med en lite större variant. Det här skulle kunna vara en mycket roligare burgare om det fanns något element. Alltså typ om brödet hade varit rostat på ett sätt så att den hade haft ett krispigt lager av, eller liksom ett lager av krispen och sånt där. Eller om köttet hade haft en ordentlig stekyta, så hade det lyft burgaren jättemycket. Hade de varit generella med någonting som gav mer syra, oavsett om det är löken eller senap eller ketchup med någonting, så hade det också lyft det här jättemycket. Just nu är det väldigt saftigt och väldigt mjukt. Det är en god burgare, men jag ska ta några tuggar till såklart. Men redan nu, en tredjedel in, så känner jag känner mig lite mätt nästan. Innan jag tar en tugga till dock så måste jag ju testa en pommes, inte en av resans bästa, men fortfarande riktigt bra kvalitet. I konkurrensen, jag vet inte om jag skulle välja att gå hit framför något annat ställe. Men om man hamnar här och får en burgare i handen, så kommer det sannolikt inte vara besviken. Det är ju typ så jag skulle sammanfatta den här burgaren. Så som vanligt, vi checkar upp och sen så ser vi om vi kan hitta några fler roliga burgare att käka. Ses nästa gång. Vi är på Burger King, eller Burger Company. En ganska nyöppnad kedja som vi förstått, som har 3-4 ställen. Exakt, vi vet faktiskt förvånansvärt lite om de här, både om stället och om burgarna, för att menyn hade bara namn på sig. Så jag vet att jag käkar en sriracha double smash. Och jag tar en double cheese. Ja, och du har tagit en double cheese. Precis, så det blir 4 patties här. Exakt. Men den här ser nästan maffigare. Ja, verkligen. Vi däremot vill säga, vi gillar hela brandingen, vi gillar lokalen, ja. Jättetrevlig personal. Yes. Ser lovande ut. Absolut. Ja. Jo, ska man bara gå på ytan så är det här det coolaste burgarstället vi har besökt faktiskt under de här 2 dagarna. Så det ska bli superintressant. Ja. Ska vi hugga in eller? Vi hugger in direkt och så börjar vi prata sen. Ska vi ha en liten skål där också? Ja. Boom. Bra grejer, schysst stekyta, bra krämighet från osten, sallad som faktiskt gör någonting. Brödet var inte så mastigt som jag trodde först, utan det här var schysst. Det är ju lite så här fast food vibe på det, men det är fast food vibe på ett bra sätt. Ja, bra pris, bra smaker. Ja, för det är snyggt smashat, brödet är liksom varmt, fluffigt, följsamt. Sriracha-burgaren hade faktiskt en riktig kick i sig. Det här är en av de bästa burgarna vi har testat på vår trip här. Det är riktigt bra faktiskt, för vad det är. Ja. Vad kul! Verkligen. En snygg och förvånansvärt bra prick över i-et. Sist i Helsinki. Tack Helsingfors, det har varit jättekul. Vi syns nästa år. Eller kanske tidigare.